tror du det betyder för Västerbotten att vara här i Almedalen? Om man inte har varit i Almedalen så är det lätt att tänka att det här är ett väldans rosémingel och folk klappar varandra på ryggen. Och jag tänkte också så om Almedalen innan jag kom hit. Men när jag har varit här så upplever jag att det är en otroligt spännande demokratisk mötesplats. Där man kan träffa på, igår såg jag Eskil Erlandsson trampande med syskonvagn upp för en kullerstensgata med sin fru. Det finns en närhet till politikerna som man väldigt, väldigt sällan annars upplever. Och det är ju öppet för alla. Det är bara att ta sig hit och snacka med folk. Så att jag tycker att Almedalen är en otroligt viktig arena och jag tycker att fler vill komma hit. Jag tror att det betyder mycket. Det är en möjlighet att göra sin röst hörd, att föra fram sin åsikt, att vara med och påverka. Och det är också en stor möjlighet att lyssna av vad andra tycker, tänker och gör och skapa nya kontakter. Jag tror att nätverk är otroligt viktiga i Sverige idag och nätverk skapar man här. Vad tror du att det betyder för Västerbotten att vara här i Almedalen? Jag tror det är jätteviktigt. Alltså i stort sett alla beslutsfattare på den politiska sidan är ju här. Och mer näringslivsaktörer också. Och det är lite känslig fråga för vissa. Men för oss i näringslivet så ser vi att vi behöver vara här och vara med i dialogen med aktörerna på den offentliga sektorn, i den offentliga sektorn. Så man kan säga att utan Almedalen så hade det aldrig blivit något samarbete mellan Philips och Västerbotten? Nej, inte på det här sättet i varje fall. Så det var startpunkten. Och nu är vi bara ett år senare. Vi har kommit väldigt långt på ett år. Och nästa år så hoppas jag verkligen att jag ska kunna stå här och berätta om flera konkreta framgångsprojekt som vi har genomfört gemensamt. För vi är ute efter, som vi pratade om i den här debatten, att göra verkstad. Precis som övriga paneldeltagare. Vi vill inte bara diskutera.